Okej, då hoppar vi in i etapp 1. Hur många syskon har Christian? 3. Nej, 2. 2. 2. 2, okej. Ja, 2. Ja, 2. Men han sa 3 först. Nej, men jag lekte helt. Jag bara ville attackera dig. Den andra 2. Hur gammal var Christian när han tog sitt körkort? 18. Han gillar ju att köra bil. Han var 18. Du var säker? Känns som Christian tar den när han är 18. Ja, det var konstigt bil alltså. Det var så här. Yes. Vad är Christians drömbil? Drömbil? Uff, bra fan. Det är en bra fråga. Jag skulle säga att det är en G-Wagon. En G-Wagon. Det är den där Anis har ju. Visst har han det? Ja, jag tror det. Han. Christian gillar ju gamea. Ja. Vad är hans favoritspel? League of Legends. Han är snabb. Eller COD. Eller COD. Ja, men League of Legends är COD. Ja, jag menade CS. Jag menade League of Legends. Nej, du hjälper ju han för CS. Det var sjukt. Nej, men jag lovar. Nej, men jag vet. Du får alltså, inte göra men du kan ju vara LOL eller CS. Jag menade CS. Jag menade CS. LOL, 1. CS, 2. Kommer vi till sista frågan här. Vad är Christians favoriträtt? Burek. Hans farsas svartchichi skulle jag säga. Han pratar om den ofta va? Nej men jag tar den bara, den känns. Okay. Det känns trevligt. Men alltså han dör ju för kolgrill. Amida. Det är gott, Amida kolgrill. Han dör för kolgrill, men vet du vad? Alltså Christian dör för alltså, italienskt alltså. Kan man säga italienskt eller måste det vara en specifik rätt? Pasta eller pizza i så fall kanske. Vad säger du? Pasta eller pizza? Pasta. Det känns som Christian kommer att säga. Vilken, vilken pasta i så fall då? Alltså den som han har beställt in mest är ju oxfilépasta. Men jag skulle inte säga att, jag tror inte att det är hans favoritpasta bara så. Utan, men han älskar italienskt. Alltså tar han pasta, då får han då Pontus poäng. Ja. För det är italienskt. Okej. Okay. Men jag sa svepchichi också. Hans farsas svepchichi. Nej men det räknas inte. Okej. Christian! Du får knacka på honom. Ta av dig. Deli. Det är dags. Är du redo att köra 5 frågor, Christian? Ja, hettigt. Okej, ja, kör. Vi börjar med hur många syskon har Christian? Hur många syskon har jag? 3, nej jag har 2. Nej, du sa också sådär. Vad sjukt. 3, nej 2. Vadå, finns det ett hidden syskon kanske? Nej, faktiskt inte. Jag har sa ingen båda plast. Ni sådär, ni sa, det är lite sass ändå. Ja, men jag har ingen sån plast syskon och grejer. Det är som att man kommer på sig själv, det är såhär, just det, det är 2. Man måste köra. Hur gammal var Christian när han tog körkort? 18, vad annars? Vad tror du det är såklart? 18, Lisa. Nej, tror jag är såhär 25 att ta körkort? Det är såklart 18. Han går in ner. Den är 2 heller va? Den är ännu hårdare mot dig alltså. Tror jag är 25 mot dig. Vi bygger på bilfrågan Christian, okej? Okay? Okej. Okay. Vad är din drömbil? Min största dröm. Lamborghini! Perfekt! Han sa G-Wagon. Mamma sa G-Wagon! Nej. Vet du vad grejen är? Ni ska förklara. Min största dröm, det har alltid varit Lamborghini. Men nu, för i somras fick jag köra en G-Wagon och den var så jävla fet. Och jag har sagt så flera gånger under turnén nu, så bara shit, det här är min största dröm till bil alltså. Ja, men det är ändå rätt, eller? För mig är det rätt, bror. Alltså, jag har sagt G-Wagon. Han ändrade sig. Lamborghini! Mamma, du berättar. Han ändrade sig när du sa vad han hade sagt. Exakt. Så då blir det ju inte jag säger nej, för du sa G-Wagon och jag nämnde det. Okej, sant. Du gillar att gamea ibland när man facetimer och sånt där. Ja. Vad är ditt favoritspel? League of Legends. Ja. Men Christian, är det nummer 1 eller finns det? Ja, det är mitt nummer 1. Okej, hallå, låt oss ta favoritchampion också. Låt mig ta in en extra poäng. Malphite. Top. Är det rätt? Ja, där. Är det rätt? Ja, där. Malphite är fyr. Alltså, det finns inga andra game-spel som tampas. Jag spelar CS, jag spelar WoW, jag spelar allting alltså. Men LoL är skitsat alltså. Han hade samma urval. Ja, koll. Skits. Hey, Christian, du gillar att äta mat. Ja. Vad är din favoriträtt? Pasta. Nej! That's correct! Hi! Okej, grabbar. Fan. Hur många rätt fick jag? Eller fick han? 4 va? Ja, 4. Alltså alla rätt om G-Wagon var rätt. Ja, på min mamma den är sjuk. Ja, men den är bra. Men då får ni byta hörlurar. Så kör vi på Pontus fråga till Christian. Aje. Okej. Men tror du Christian känner Pontus mer än Pontus känner Christian? Fan, vilka alla rädd. Det här är fan läskigt, för man kan skämma ut sig något ordentligt alltså. Okej, så vi börjar. Hör du något Pontus?
Ja, nu får ni köra. Okej. Okay. Du hör inte va? Nu hör jag inte, eller alltså, nej, jag hör inte. Det är högsta volym, det är jobbigt att lista så här. Shit, det är högt! Jag vill välja alla. Okej, okay, Christian. Let's go, let's go! Av alla Pontus karaktärer, vilken är hans favoritkaraktär? Roffe. Roffe? Ja. Du sa det snabbt? Ja. Spink. Okej. Jag lyssnar på Give It Up om annars du så kommer han säga så här, ah, det är min, annars min nya karaktär som heter, okay. en vad heter det? Vad heter hon? Han har gjort en ny karaktär, en bad bitch karaktär i alla fall. Det är pluspoäng. Ja. Okej. Okay. Roffe säger i alla fall, okej. Okay. Vilken är Pontus favoritfärg? Mm. Han har på sig mycket olika svär. Ja, jag tror grönt. Inte blå. Han är hela tiden färgig. Nej, jättefärgig. Ja. Jättefärgig. Han gillar grönt. Ja. Låser du det? Blå av. Baby, give it up! Give it up! Baby, give it up! Fråga nummer tre. Ja. Vilket gymnasium gick Pontus på? Gymnasium? Vad är det? Gymnasium? Gick han inte i skolan? Ja, ah, vänta, vilket gymnasium? Ah. Baby, give it up! Han gick på... Jag vet. Det kanske är sångskola? Nej, han kanske gick på... Jag vet. Han gick i alla fall på Mariaskolan på Söder. Okay. Men sen gick han på... Bromma gymnasium, jag vet inte. Han värmde ju! Nej, jag har inte en aning. Jag har ingen aning. Vänta, gymnasie, vad fan? Ja, men Södermalmsskolan. Det är Södermalmsgymnasie, så jag vet inte. Södermalmsgymnasie, det låser du nu. Ja, Södermalmsgymnasie. Det låter rimligt, grabbar. Jag har ingen aning själv. Okay. Under 2023, vilken var den bästa lovetsspelningen enligt Pontus? Piteå. Piteå? Havsbad? Ja. Havsbad. Nej. Nej, okej. Piteå bara. Piteå, stadsfest. Okay. Vad tror du han kommer berätta om den spelningen som han säger är nummer ett? Jag vet inte. Jag kommer bara veta vad som jävla chock när man bara såg all publik typ. Mycket folk. Ja, hela publiken var med. Ja, oh, det var lite festival va? Var det? Japp. Ja, ah, just det, just det. Se Piteå. Var skitsat. Sista frågan om hur bra du känner Pontus. Spotify. Han har lopat låten alltså. Vad fan? Han kör ut på samma sätt. Ja. Spotify Wrapped. Vem var hans mest spelade artist? Det måste varit Quadevo, vet han Quadevo. Quadevo eller vad? Quadevo, den här artisten. Eller nej, det kanske var hans topplåt. När ni åker i bilen på spelningar, vad sätter han på i Spotify? Alltså allt möjligt konstig musik. Du, han har ingen mycket 70-tal. Han kör mycket så här, oh, du hör baby give it up. Det är så jag kan inte. Vad heter hon tjejen som man satte på hela bilresan förut som var jobbigt som Lia fan? Larsson. Jätte... Lia Larsson. Oj jävlar! Han körde den i 5 timmar. Du, jag ska du, den här musiken du har spelat, den har fuckat mig. Alltså jag blir sällan fuckad, jag är stark mental, men fuck. Han har brunkat så här mycket med gamla så här ACD, med rockgrejer, alltså gammalt rock. Okay. Så det, hela Spotify är helt pippad. Men jag säger i alla fall topplåten är den här Quadevo-låten. Okay. Topplåt, men toppartist då? Toppartist, vad fan kan det vara? Det är Kanye West. Kanske, okay. Nej, han inte, men han har topp Kanye. Det där är din, det där är din. Ja, det är det. Okay. Men du låser vilket svar? Jag låser konstig 70-talsrock och topplåt. Okej. Okay. Något band du inte vet i alla fall, visst? Ja, det är något jag gör, något konstigt. Okej, okay, Pontus. Yes. 5 frågor har Christian fått svara på. Ja. Ska vi kolla hur många rätt han har fått? Yes. Första frågan lät så här. Av alla Pontus gamla karaktärer han har spelat, vilken är Pontus favorit? Nya? De gamla? Ja. Ah, okay. Första favoriten. Ah. First gen liksom, Pokémon sådär. Nej men Mehmet är ju liksom, det är ju... En broder. Det är en broder alltså. Ah. Det är en broder alltså. Men alltså, för jag skulle säga någon som jag tycker typ, som jag kommer ihåg att jag skrattade mest åt och som känns mest, det är, skulle jag säga Roffe. Eller hur? Vad låser du för svar då? Roffe. Kolla! Nej! Kolla! Så fort han sa Roffe. Kolla! Vet du, det här är fusket som de gjorde. Han sa Roffe för sin hållbarhetsreaktion. Har ni sett den här, Vem vill bli miljonär i English? Sen han bara, oh, is it the flow? Så bara, yeah, I think it's the flow. Han sa Mehmet först. Sen när han sa Roffe, han bara, eller hur? Eller hur? Jag gillade hela förklaringen, så de får ett rätt på det där faktiskt. Jag gillade det. Men du sa Roffe? Japp. Han sa Roffe. Men Roffe är, alltså, det är svårt att säga. Det är fett svårt att säga. Välkommen, grann! Men Roffe på något sätt är så här... Han är en bror. Ja. Ja. Roffe. Ikonisk. Då går vi vidare till fråga 2. Mm. Vad är din favoritfärg? Har du en favoritfärg? Blå.
Ja, men nej. Vad sa du, Christian? Grön. Grön, oj. Nej. Men grön är stora namn alltså. Du har alltid de här gröna shortsen och grejer på sommaren. Och... Vilket gymnasium gick du på? Det här är kört. Tänk om man har rätt på det här. Kan inte Christian få säga mig för här? Jo. Nej. Ja, okay. Säg på tre då. Säg på tre. Ett, två, tre. Södermalm skola. Jag sa Södermalm skola. Jag har bara gått förbi Maria skola. Du frågar gymnasium va? Ja. Det är Maria skolan jag tänkte på. Maria skolan är grundskolan. Ja. Var ligger den du gick på? Medborgarplats. Under 2023, vilket var den bästa lovetsspelningen enligt Pontus? Det finns många, men. Ja, den är svår att ta. Alltså, det är jättesvårt att säga. Christian var snabb på att svara ändå. Ja. Varje fråga som Pontus fått, allt värsta. Ja, den är svår, så jag kan inte det. Det är fett. Det här var ingen lätta. De här var mycket Nej. Svårare än de här. Jag ska säga så här, faktiskt, helt ärligt. En av de ställena som jag har gått av och känt mig mest gladast. Mm. Alltså jag känner mig alltid glad efter varje spelning och tycker att det är skitkul. Det är alltid så. Men det kanske är någon extra typ. Men, vad säger du? En jävla build-up. Den gången när jag kände så här, shit, det var... Okej, okay, vi börjar så här. Upp, längst, eller väldigt långt upp i Sverige. Okej. Okay. Är det fel redan? Nej, du fortsätter, fortsätt. Ja, långt upp i Sverige. Det börjar dugga. Det börjar regna. Jag är klar. Peter! Ja. Men vi var i Peter två gånger 2023. Vi var utomhus. Kitteltältet hette det. Alltså det var sån stämning där. Det var helt där. Fantastiskt. Jag tror alla tjejer och boys som hade så här, det var som att alla där bara hade hittat varandra. Folk hade säkert så här kommit överens, okej, vi kommer inte knulla efter det här. Så alla var bara så fucking glada så här, som var i publiken. Det var ingen som hade några bekymmer, det regnade. Alla tänkte att de var med i en romantisk film. Kärleksriddaren sätts på och de bara... Jag vill tagga dig ikväll! Men ändå att ni sa Piteå, alltså båda två liksom. Ja, jag märker det hände något magiskt där. Ja, men jag vill bara när du berättade det man ser. Det var magiskt där. Ja, det var otroligt. Det var skitsnatt. Kan vi ha en beatboxpaus? Kör, jag är på. Hey. K9. Han är 50 dag. Kör, hej. Han är 90 dag. Nice, bror. Vem var Pontus mest lyssnade artist på Spotify Rap 2023? Mm. Vet du själv svaret? Ja, ja. Jag har haft samma mest lyssnade artist tre år i rad. Oj. Damn. Nej, det är Kanye West. Åh, fan, du skulle... Du fick inte rätt! Nej! Han tog bort det svaret. Han tog bort det svaret. Vänta, vi gör en rewind. Vadå, sa du inte det? Nej, men jag sa... För jag visste att du hade den här topplåten var med han... Quevedo. Ja, Quevedo. Quevedo. Och sen jag bara, men annars är det Kanye West, tror jag. Jag sa. Kanske fan, vad sa han? Men han... Quevedo var stora namn för mig 2022. 2022. Vi kommer göra en liten rewind, för du drog tillbaka Kanye West snabbt. Är det så? Ja. Sen sa du Kanye West är min dock, sa du. Det är Kanye West. Kanske, nej idag han inte, men han har topp Kanye. Det där är din. Ja, det är det. Okay. Men du låser vilket svar? Jag låser konstig 70-talsrock och topplåt. Okay. Men om du skulle låst Kanye West? Men Kanye West var ju artisten, alltså. Okay, ja, men sen sa Momo, men artisten din, han bara, ah, det är min. Ja. Jag klarade inte av skola, gymnasie och... Färg och skola. 3 av 5 fick du. 2 av 5. 2 av 5. 2 av 5. Sista fick du inte. Nej. Ja, ah, okej. Okay. Jävlar, okej. Okay. Men 2,5. 2,5. 2,5. En mikros. Straight on it. Wow. Det är Idol audition där borta. Straight on it. Det där. Hur mycket väger Dennis Chapman wow. just nu? Just nu, as we speak. That's a lot. Han sa fan. Det har precis varit jul. Ey, kolla hur han resonerar. Han bara, det var kolla, jul. Kolla Dennis. Vad tänkte du, Ben? Du sa att det var jul nu. Grejen är, när vi hängde förut, då vägde han 108. Nej. Hur länge sedan var det? Det var innan han började träna. Okay. Jag tror han är nere på 91 nu. 91? Kanske. Det är fan en bra gissning. 90. Jättebra gissning. 91. Jag tror fan också att han är typ 91. Ja. Vilken ort är Dennis uppvuxen på? På. Ort. I. Eller under. Från. Från. Ja. Över. Vart, vilken ort är han uppväxt i? Han visste inte heller. Vilken ort är du uppvuxen ifrån? Nej, vänta nu. Vilken ort är du uppvuxen på? Vänta,
Porn. Nej, vilken ort är han uppväxt på? Sumpan. Sumpan, Sumpan. Sumpan. Mm. När Dennis höll på med Twitch, ah, under hur många år var han aktiv på Twitch? Uff. Alltså, han är stora namn på Twitch. Det här är som du. Han har skrivit mycket om Twitch. Han säger 3000 live-tittare. Vänta, när jag träffade Dennis... Hur många år har Dennis varit aktiv? Då var han redan Twitch. Var han Twitcher då? Ja. Var du YouTuber då? Ja. Alltså, du har varit YouTuber hela livet. Typ. 2015. Fick du en kamera alltså, utav liksom tullen när du kom till Sverige? Här, gör någonting så här. Det var så jag fick medborgarskapet också. Nej, men... Vad säger du? 2015. 2015. Okej, Ben Mitkus. Vad är Dennis rekord på bowling? Ni kör ganska mycket. Oj. Ni brukar köra bowling kväll? Ja, vi körde 226. Okej. Okay. Sista frågan. Hur många låg Dennis med året 2023? Uff, förra året. Shit. Vänta, 2023, var han live då eller? Ja, han var live sommaren. Det är en bra fråga det här. Alltså. Sommaren var lite. Två. Sommaren. Två. Två. Han låser två. Men de ska inte låsa sin svar, de här. Nej, jag säger två. Nej, men jag gissar, jag gissar. Vad gissar du? På en stark 15 kanske, ja. Jämt. Tror du? Stora namn, sommar. Sommar. Du måste också tänka på det, 2023 var ändå Dennis år när han liksom började... Går ner i vikt? Exakt. Går ner i vikt. Ja. Vikt och började liksom... Börja kexa sig lite mer. Sig göra lite mer. Så det kan hända att det ligger på 10? Ah, ja, absolut. Den första frågan var... Hur mycket väger Dennis just nu? Just nu väger jag, sist jag vägde mig var någon vecka sedan, kanske vägde jag 93,5. Nej! Du kan inte säga så! Fett i boom boom. Han bara, sist jag vägde några veckor sedan, det var ju jul då, nu har julen gått förbi ju. Jaha, vadå då? Va? Vad väger du nu? 94 kanske, 93. 93, 94. Okej, okej. Det var inte mindre. Jag trodde han gick tillbaka. Vadå, vad sa han då? Vad sa han? 91. 91? Ja. Jaha, tack. Vad är det? Ändå snällt. Men det vet, jag var 88 i juni, men nu har jag gått upp lite. Vinter och sista. När vi gymmade, vad vägde du då? Då var du mindre. Ja, då var jag mindre. Då var jag 90 typ. 90, ja. Ja, tror jag. Något sånt. Ja. Du har ju slutat dricka också. Ja, det är sant. Men vad fan, har du käkat mer eller? Ja, Julia, jag dammade. Alltså, jag tror jag käkat... Alltså, jag skojar inte. Jag tror jag käkat... Alltså, jag har köpt hem 4 julskinkor. 4 julskinkor har jag dammat en jul. Jag är hemma själv, grillar och grejer. Potatisgratäng. Wow. Alltså, sen det blev så här paradisaskar, kanske två sådana. Nej. Men du litar i mitten. Ja, den ligger under. Alltså, sen det blir så här... Det är jätteräs alltså. Alltså, den är vita för... Den är skitgod ju. Och sen bara ta bort alla svarta och bara ta den vita igen under. Lägg av! Gå vidare! Tja! Klar! Frågan efter det var, vilken ort är du uppvuxen? Jag är uppväxt i Sundbyberg och Solna. Snyggt. Sa du det, Benny? Sumpan, sa han. Sumpan. Never give up. Han bodde bredvid Subway. Dennis, ja. Du har hållit på med Twitch ett tag. Ja. Ben, gissade hur många år du var aktiv på Twitch? När du var aktiv, hur många år var du aktiv? Nej. När började han väl? Vilket år började det? Ja, när jag började. 2000. 2000... Alltså när jag började så här, streama mycket. Nej, när du började första streamen. Det vet jag inte ens själv. Inte år. Nej, jag vet när jag började så aktivt, när jag började verkligen streama mycket, när jag tog tag i det. Det var 2014. Vad sa du? Nej, 2015! Nej, så här, det stämmer faktiskt. Det var oktober 2014, det var då jag började så här, för det var typ jag förlorade, började streama då. Och sen 2015, det var då jag tog över. Eller så här. Det var ingen som visste vem det var 2014. Alltså, det var då jag började. Nej, men alltså, jag har rätt ändå. Dennis, ja. Vad är ditt rekord på bowling? Mitt rekord på bowling är 219. Och vad är max? Fuck. Max är 300. Okay. Det var så, vad sa du då? Så att jag hade? Jag sa 300 också. Tyvärr. Att jag har 300 max. Nej, du har 206 här. Aha. Tyvärr grabbar. Har jag 206? Jag vill minnas att du... Ska jag kolla? Jag har sparat bild i så här favoriter. Kolla, han kommer bli lack för mig. Han har inte med den här frågan hur många jag låg med. Han kommer brinna för att kolla. Jag har den här. Oh, jag älskar det här livet. Nej, 229 var det. Va? Vad sa jag? 219 sa du. 229. Jävlar, det var nära ändå. Närmare. Ja. Vi har en till kvar. Du har ett av fyra nu, Ben. Under 2023. Hur många låg Dennis med? Oh. Men där vill jag vill inte ha mer det där, sa jag. Jag sa det. Det är inte ni ville svara på hennes såna här grejer. Hallå, vi kan blipa. Vad säger du? Jag säger en rolig grej med folk att svara. Jag bara, kolla hur lackar hon blir. Jag vill bara vi blipar. Så jag vet inte faktiskt. Så...
Oj. Stabilt. Ja, det är bra. Det är jävlar, Dennis. Ja, det är gotat. Jävlar, du log i alltså. Nej, vad säger du? Han Ben fick... Hur många? 1 av 5, va? 1 rätt. Bra, Ben. Bra, Ben. Det är jättebra. Du, de här frågorna. Bra, det var ju skitsvåra frågor. Det, är så här, det var ju alltså, bowlingrekord. Så är det. Känner man sin vän så okay. Känner man sin vän. Men det är bra, det är bra. Okej. Jag hör ingenting nu. Okej, bästa. Som ni vet, jag är redo. Okej, skrik inte, bror. Vad är Bens favoritsnack en lördag kväll? Favoritsnack en lördag kväll? Han ser ut som en sengångare, Ben. Ben ser helt knullad ut. Han kommer säga Ben & Jerry's. Ben & Jerry's. Ben & Jerry's. Han dör för Ben & Jerry's. Och det är den här Cookie Doo kommer han säga också, tror jag. Om jag inte vet, men det är Ben & Jerry's Cookie Doo. Men han är också som jag gillar så här, men vi båda gillar typ så mycket så här bullar och såna grejer, kex och bullar och sånt. Men vad sa du? Du gillar kex och bullar? Ja. Man låser det, vad låser du? Jo, men det tror jag inte på. Man låser det för svar. Cookie Doo. Fråga 3. Ja. 2. Ja, 2. Vad var Ben Mittis första jobb? Hans första jobb. Hans första anställning. YouTube. Är det så? Jag tror fan Ben har jobbat med det första jobbet. Ben har inte haft ett vanligt jobb. YouTube då? YouTube. Okej. Okay. Jag vet. Följdfråga på den då. Vilket år la Ben ut sin första YouTube-video? Det här måste du kunna. Du har varit med. 2016. 17. Nej. Vad? Jag kan inte säga. Nej, vi inte. Jag säger 2016. Jag säger 2014. Mm. 15 säger jag. Paus för mig. 2014 säger jag. Nej, det är fan 2015 är det. Hur? Det är 2015. Mm. Fuck så. Bara 2015. Okej. Okay. 16. Nice. 16. När Ben Mikkels och CJ äter frukost, vad är ett måste för Ben att äta på morgonen? Alltså jag kollar hans vlogg ibland och sånt och han äter fan mycket ägg. Han har alltid gjort det med också, vi umgås mycket. Alltid, han har gjort mycket så här äggröra, han kokar ägg. Alltså han har ju ägg, men det måste vara ägg. Ägg? Ja. Hans pappa heter Äggis också, så det går ändå ihop. Ben har ju varit en social medieperson länge. Mm-hmm. Vad är det mest han har tjänat på ett samarbete? Uff, hur fan ska jag veta det? Vadå, man är vänner, man säger såhär, ej bror, jag fick 100 likes från kod, jag fick 100 likes från FIFA. Ja, den han tjänar mest, måste, då tror jag är Cleaning i så fall. Alltså lite klumpsumma, för där fick jag var ju med om, han var ju sann i flera år. Vi säger att han tjänade på Cleaning 3 år, 12 månader, vi säger att han tjänade... Ja, han gjorde också en dricka med dem. Han gjorde en dricka med dem också. Han gjorde egen dricka med dem. Vi säger att han, vi räknar med drickan allting med dem. Med clean, drickan, allting. Vi säger att han tjänar 2 miljoner på dem. 3 miljoner. 2 miljoner. Vad låser du för något? 2 miljoner. 2 mille. 2 mille på det, kanske. Ja. Bästa. Uff, jag vet inte. Ben! Ben! Freak! Freaktown! Freako! Freak! Ja, den där kommer vara helt glas alltså. Sluta, ta av dig. Okej, det här kommer gå åt helvete, bror. Nu kör vi. Vad är ditt favoritsnack en lördag kväll? Dennis, om du har fel på den här. Fan. Jag är för arg på han. Han har inte gjort något. Han har inte ens gissat. Du är arg på. Men det här är det. Man måste veta det här. Okej. Okay. Ben & Jerry's. Är det så? Vilken smak? Cookie dough. Yes! Super Ben! Yes! Vad var Ben Mikkels första jobb? Där du hade anställning liksom. Fick lön. Jag vet inte vad anställning. Gräsklippare. Okej, okay. Det kan vara sånt också. Gräsklippare? Mhm. Okej. Okay. Ah, fuck. Vad sa han? Jag sa barnvakt till din syster eller YouTube. Vad sa han? YouTube? Ja, att du fick din första paycheck från YouTube. Jaha, nej. Jag var gräsklippare. I en dag. Jag var gräsklippare. I en dag. Fitta vad du. En dag. Jag fick sparken samma dag. Nästa jag fråga. Jag hade behövt den här gräsklipparen med håret nu. Ska du snacka? Men det blir fel när du säger så. Varför? Nej, alltså du kan inte säga så. Nej. Jo. Nej. Jo. I så fall, båda vi behöver gräsklippa. Ja, jag du och alla, det är sant. Du, shit. Momo, bro. Momo behöver reverse gräsklippare. Ej. Odling, valla. Censurera min panna, jag ber dig. Krallig odling där, alltså. Ej, om han lägger upp det där, det är ett beef. Du behöver det där Farmville eller vad det heter. Vilket år har du ut din första YouTube-video? Min första? Mm. Det är man hör spänningen. På Benny Mitkus-kanalen? Ja. Eller på min andra kanal? Den som är aktiv idag. Okej. Okay. 2015. Jag ändrade det! Va, du sa 16? Nej, han sa 15. Jag sa såhär, jag bara, nej, 2015, jag låser där. Okay. Men jag tror, hallå, kolla nu, playback. Jag tror att du faktiskt, du sa det sista du var, okej, 2016. Du tog tillbaka sen 2015 och sen sa du, vänta, 2016. Är det sant? Var jag som är dummare? Men vi kan kolla nu. Va, 2015. Okej.
16. Sex, nice. 16. Reaktionen där inte satt. Oh, okej, reaktion om den satt. Ben, när du äter frukost morgonen, vad är ett absolut måste på ditt matbord? Har Dennis svarat på den här? Ja. Okej. Nej, han skippade den och bara så här. Valde att plocka noll poäng på den. Keso. Vad sa du? Keso. Cottage cheese. Vad sa han för något? Nej, alltså ägg. För äggis. Nej, men du käkar alltid käkat ägg. Du har gjort alltid ägg. Kommer du ihåg det? Äggrörer, kokt ägg. Jag käkar inte ens keso nu. Jag ville bara svara så att du skulle få rätt. Va? Jag tänkte ta ägg annars. Men det... Sista frågan här nu. Okej. Vilket samarbete, utöver Fiverr, alltså på dig själv, har du tjänat som mest? Vad var summan, fattar du? Summan? Ja, det är mest summan du har fått från ett samarbete. Aftonbladet, här har du något. 3, 2, 1. En mille. Dennis sa 2 mille. Vad tänkte du på för samarbete? Ja, alltså, jag menar inte klumpsumma, jag tänkte så här typ clean. För du hade dem länge och du gjorde en dricka med dem. Aha, tänkte, men, tänkte och ur det perspektivet så är det ju mer än 2 mille. Ja, då är det mer. Men, alltså ett samarbete. Ja, ett, nu menar jag ett. Ett, bara så här, boom, det här. Cash in, cash ut. En mille. En mille, fel. Okej allihopa, då var vi klara med etapp 1. De här två grabbarna leder. 6 poäng, 6,5 poäng. Så går vi vidare mot etapp 2. Nu kör vi. Första påståendet. Ja. Vem av er skulle troligast kunna tatuera in en tjejs namn? Christian svarade Pontus och Pontus svarade Christian. Alltså bror, du vet själv, jag hade aldrig någonsin tatuerat någon tjejs namn. Det finns ingen chans i hela helvetet att jag gör det heller. Jag har inte ens en tatuering. Har jag det? Nej. Nej. Så sug en kuk och gå vidare. Ni har ju spenderat tid med varandra mycket. Ja. Vem av er har störst där nere? Ja, alltså... Nej, vänta! Okej, Christian svarar Christian och Pontus svarar Christian. Ja. Vem av er kommer få barn först? Damn! Men jag har knullat Christians namn, jag har inte... Christian och Pontus svarar Christian. Jag är äldre, jag är mer så alltså, vuxen man, fattar du? Jag är större... Du är 40, alltså... det är klart du kommer... Vad fan snackar du om? Vadå 40, mannen? Jag är 2 år äldre än dig. Det är klart du kommer få barn före mig. Vadå, när jag är 30? Du vet, jag har mina fina år kvar, du har redan pimpat dina år. Du är 27 när jag är 30. När du är 40 är jag 27, ja. Damn! Vad snackar du om? Du är 40, du är 37. Du är stora ammonan alltså. Ni båda snackar mycket om rumpor ibland. Ja. Okej. Okay. Absolut. Ni gör det. Okej. Okay. Vem tänker mest på sex av er? Allmänt skulle du säga. 100%. Pontus. Christian. Speed. Omöjligt, brorsan. Jag är asexuell. Det är du, alltså. Horung om det inte är du. Säg alla. Är jag stora namn där, eller? Du är stora kåtnamn. Nej, det var bröstaren då. Okej grabbar, sista frågan. Ja. Om ni båda blev strippa imorgon, strippor, vem hade blivit bäst på sitt yrke? Alltså, vem hade blivit bäst på? Sitt yrke. Walla, kolla en fucking gurre, man. Det var menar. Jag hade fått så mycket cash. Alltså mitt rövhål hade blivit, alltså... Revive till vi gjorde oss som tjejer. Revive när Pontus är här. När du kör de här bilderna så här med götten. Ja, nej, revive alltså, till dem. Sju. Hade man inte tagit sönder den där röven. Alltså Pontus är genuint en bra röv. Alltså, ja, jag hade hasslat så många ammos och liksom kåta män. Om inte jag är helt fel så gick det bra den här omgången. Mm. Ja, bra jobbat. Yeah. Bra grabbar. Yeah. Good job. Varför har du gjort så många kukar på mig? Det är roligt det här, Nora. Fråga nummer 1. Ja. Vem var mest fjortis av er som munt? Oj. Oj. Wow, ni båda var stora namn alltså. Ska vi klippa in två bilder på mig och Benny? Ja, gärna. Okej. Jag måste dra den där alltså. Jag tror den där alltså. Vad säger vi? 3, 2, 1. Dennis. Va? Jag är så Ben! Du på varandra. Nej, du alltså bilderna jag sett, du hade fucking halv burk dagsvax i håret. Körde ni dagsvax? Jag körde bara ibland. Bara ibland? Det räckte. Jag tror vi båda var grova. Man tog en gång och det räckte en månad typ. Nästa fråga jag är väldigt intresserad utav. Vad vill du veta? Mm. Vem utav er är bäst på att laga mat? Alltså bäst. Den här vet. Du tror att det är den här. Okej, båda röstar på Dennis. Ja. Den. Men jag är bättre, men jag visste att han skulle ta Dennis. Dennis är goten. Jag visste att Dennis skulle ta sig själv, så jag tog för att få poäng. Men jag är bättre. Du tycker att du är bättre? Va? Men tänk på vad jag har lagat. Brush, jag har tagit en Michelin-kurs. Va?
Ja. Men okej, okay, men vi tänker så här, under våra år tillsammans, vem har lagat goda smås till varandra? Hittills, det är du. Ja. Men skulle vi göra en face-off nu? Ja, men då, så... ska vi ta en challenge? Ja. Kommentera och like. Är du med? Vi gör det nu. Okej. Kom, vi går och lagar. Vad ska jag göra? Vi ska laga mat. Nej, med tics. men. Never give up. Okej, grabbar. Vem utav er hade haft störst chans att vinna Big Brother? Jag tänker så nog. Ni båda röstar på varandra, grabbar. Va? Varför? Dennis, för han kan ljuga som fan. Tack för det. Dennis, nej, men alltså, det är en fördel man att kunna... Man behöver inte ljuga, Big Brother. Det är inte PH, bror. Är det inte ett spel? Så nej, blir, det är typ tittarna och sånt där. Jag tror det är mest omtyckt. Jag tror att challenge är så omtyckt. Tittarna röstar. Ja, men då är det jag. Fyrsäcklig. Om ni båda blev strandade på en öde ö, vem hade överlevt längst? Ja, det är klart. Undrar vem Dennis tror på. Vem är äldst? Ja. Wow, ni skämmer ut er. Vad tog han? Ni röstar på varandra. Fuck! Börja bråka. Dennis, du har inte en körkort. Nej, vad är det med saker ni gör? Vad behöver ni på den här dö? Varför snackar vi fucking om körkort? Ingen är väl får babbla om körkort, även om ni har idag. Vem har överlevt längst? Ni måste minst ha haft körkort 7, 8, 9 år. Shit, men alla är inte 40 här, bro. Kör vidare. Under en vanlig dag, vem äter mest av er? Wow. Nej, jag är inte så. Ben är stor alltså. Alltså, Ben är stora namn, jag ska inte ljuga. Alltså, de här två, alltså, de suger jarre. Ja, ni suger. Ni röstar på varandra igen. Vad fan? Ni suger alltså. Nej, men jag tänkte bara, om man tänker en bra dag för honom när han såhär gymmar grejer, bara han kan dansa, han kan damma mycket den här grabben. Jag har sett han damma. Okej. Men jag kan också damma mycket. Alltså, jag tror vi båda är ganska jämlika. Vem utav er blev av med oskulden tidigast? Oh. Ben dogga satan. Ben, nej, den. Är du säker? Ben. Är du säker? Ja. Okej. Okay. Shit, Ben vet något som inte vi vet. Ah! Yeah! Den kör! Ja, jag tror Ben var typ 18 någonting därför. Nej, var du 18, va? Ben? Nej, nej, nej. Du var ju typ 13, 14, vad sa du? 14. Va? Jag var 15, 15, 16. Jaha, men det är samma ju. När befruktade du någon först? Samma dag. Va? 23 december? Mm. Wow. På min pappas födelsedag. Fråga nummer ett, sista etappen. Vart hade Pontus helst åkt? A, Australien eller B, Brasilien? Den här är fan svår. Pontus har sitt svar? Nej, vet du varför han väljer? För jag tror det. Det finns en stor anledning, tror jag. Jag tror att Pontus åker till Brasilien på grund av kulturen, typ mat, och han gillar den här latinamerikanska grejen. Och Big Bundas! Bundas. Nej, men jag tror han åker till Brasil. Och det är... Rätt, båda sa B. Fucking bra! Och Christian, du ska få två alternativ. Ha? Aldrig mer köra bil. A. Oh, nej. B. Aldrig använda sociala medier längre i hela ditt liv. Enkelt. Okej, båda svarar B. Aldrig mer. Men Christian, hur tänker du, bro? Nej, alltså, vet varför? Ah. För bil, du kan åka med din familj, med din mamma och pappa, eller om du skaffar en egen enorm familj med tre barn, man åker runt, man åker till Kolmården, chillar, tar en glass. Vad ska jag ha med Instagram och sociala medier när jag kan åka bil med mina barn? Men grejen är... Alla väntar på ett svar. Man kan alltså mycket. Om Pontus var tvungen att lämna A, Five-ish, eller B, Lovet, vad hade han valt idag? Vad sa du? A, Five-ish? A var Five-ish, B var Lovet. Alla dagar i veckan. Alla dagar i veckan. Det finns inte... Ni båda svarar, men han var jättesnabb, så varför svarar du A så snabbt? A. Men det är hans kärlek, Lovet. Nej, men alltså Pontus, det är ju något han har gjort. Alltså Lovet är något han har skapat från grunden. Mm. Något han har kämpat med liksom. Ingen har hjälpt honom. Sorry. Här har han fått all hjälp av mig typ. Nej, men det är hans bebis. Alltså Lovet är ju Pontus bebis. Ey, ni har fan full pott på den här. Är det så? En sista då, okej? Nej, en sista. Sista. Christian. Ja. Vad skulle du välja? A. Aldrig kunna bli kär. B. Aldrig kunna skaffa barn.
Båda svarar åh! Ja. Alltså, aldrig kunna bli kär. Fucking bror. Fucking bror. Men jag vill ha en motivering där. Men motiveringen är så här, kolla. Att bli kär i någon behöver jag inte ha så länge jag har mina barn. Kärleken. För att det, alltså kärleken för ens barn, det är, jag tror det går inte att jämföra med något liksom. Fråga Ben. Ben vet ju. Men det är så här en annan kärlek. Ja men exakt, det måste vara något. Vad skulle du vara på som du fick frågan? Exakt samma. Samma, visst? Ja. Shoutout våra fina älskade barn som finns här i framtida världen. Framtida kids. Yes. Och kära till er, för ni fick 4 av 4. Yes! Okej, Ben och Dennis. Yes. Om Ben fick ett till barn i år. Skulle han A, vill ha en pojke, B, en flicka. Varför kollar du på mig som jag ska ge dig barn, bror, vän? Stirra sönder mig. Ooh, cap. Ja, det är cap, vad tänker du? Båda svara B. Ja, flicka. Motivera Dennis. Va? Nej, men jag tror bara att han har ju fått ett son nu, så nu vill han testa på att få flicka också. Fattar du? Nu har han har Neo och nu vill han testa på det livet. Men jag tror också att Ben hade blivit glad om Neo fick en bror också såklart. Men hur får man en flicka då, inte en son? Grejen är, jag vet exakt hur det funkar. Berätta. Det var så jag gjorde i alla fall. Hur fick du? En doggy. Jag tänkte verkligen så här, nu gäller det. Nej! Jo! Nej! Vadå nu gäller det? Alltså, det är så som en Pokémon, nu gäller det, jag har catch ball! Men alltså när vi sa så här, nu ska vi skaffa barn. Och då sa jag sa till henne, jag bara, nu! Nu sen, kommer jag. Nej men alltså, när vi gjorde vår grej liksom, så sa jag så här, det här var barnet. Och sen sa jag att jag är så självsäker, jag bara, vi behöver inte röra varandra nu på ett halvår, bara så att du ska se, för att jag var så säker på det. Ja. Vad gjorde ni? Rörde nej, ni? Det funkar inte så, men det vart ändå barn. Ja, exakt. Du doggade ju dagen efter också igen. Så att du vet. Jo, men alltså, jag visste att det var där. För att när man beräknar hur många du vet, veckor och sånt där gravid, så var det på det datumet. Speciellt när man har fått elektricitet i huvudet. Du var på tomtid. Vad gör den där? Jag testar. Vad hade Dennis helst valt? 1 miljon följare på YouTube? Oj, eller 5 miljoner cheeseburgare? 5 miljoner följare på TikTok? 5 miljoner är mycket på TikTok alltså. Men mycket alltså. Ja, det är så här, vi vet vem du är. Olika svar. Jättekul att se. Jag tror YouTube är alltså en stabilare plattform att hålla på med och sånt, alltså än TikTok. Jag tror TikTok kan kanske bytas ut i framtiden. Exakt. Så YouTube det kommer det kan fucking hålla sig. Ut. Ja, jag fattar hur du tänker. Ah. Jag tror om du hade haft 5 miljoner på TikTok så hade du kunnat skapa en YouTube-kanal och shoutoutat den också. Det är också kanske sant. En mille på det. Men du hade inte kunnat gjort det tvärtom på samma sätt. Det är sant, det är sant. Om Ben vann 1 miljon kronor idag, skulle han A, valt att behålla summan, eller B, flippa på en krona, få chansen att vinna 10 miljoner eller gå hem med noll? Jag kan säga så här, gamla Ben hade tagit B, men det Ben nu tar A. 100%. Okej, båda sa A, att du hade behållit 1 miljon kronor. Shit, jag hade inte tvekat back in the day. Hade... Nej, du hade gjort det direkt. Nej, tro mig. Hallå, det är såna här, du vet, det är så här typ slots. När det kom ut, man kunde köpa bonusar när det kom ut. Ja. Ben, han satt så fan så här, han körde så här, bara, jag körde nyss 2 lax. Och bara, okej, okay, nice. Jag vann 30 000, så bara, okej, okay, han bara, fan också, så här, vad händer? Jag bara, nej, jag körde bonus 30 000 kronor också, helvete alltså. Jag hade spikat gamblat den där alltså. Och jag är ingen gamblare. Men Ben, kolla, jag kan inte förklara, alltså, Ben. Men du vet att alltså, 1 miljon till 10 miljoner får 55 det är krona eller klave, varför Ben? Bra, du. Sista frågan. Ja. Skulle Dennis hellre kasta ut Christian från Fiveish eller ta tillbaka sitt senaste ex? Ja. Då blir det, vänta vad säger jag, vad var alternativen? A, kasta ut Christian och B, ta tillbaka sitt ex. Exakt, men då får du stanna kvar i Fiveish. Exakt. Ja, om du tar tillbaka men du får bara dogga lite dålig pund. Det är klart du ska vara kvar min fucking broder! Jag skulle aldrig skicka dig! Vänta, vad tog han? Jävla fitta. Riktig kul. Okej, okay, Dennis. Ja. Vad har du att ta? En ny Ralph Lauren hoodie? Eller absolut torr? Ja, jag är lökare, eller? Kolla, vilken kusugare. Han gav upp direkt och alla. Men grabbar, den här videon är över. Pontus, Christian, Dennis, vi vann. Ja. Nej, de här grabbarna vann. Momo ska till Turkiet och fixa sin panna. Ja! Nej, men ej! Gilla den här videon, får vi...
snabbt. 5 likes. Nej men typ, vi fixar ditt hår. Ja, 5 likes, vi behöver fixa håret. 15 000 likes. Så ska vi försöka fixa ett samarbete till Momo att han får en Turkietresa, vi dokumenterar allt och han ska fixa sitt hår. Och tack för programledaren för idag. Jättebra. Ja, bra jobbat. Mina bröder.